Då så, då ska vi se. Då kör vi igång. Klockan är 1 och idag så välkomnar vi Urban Nork och Åsa Mårtensson från OCAP som kommer ha en liten företagspresentation här om sitt företag. Vi har med Anna Johansson som sidekick. Så hon finns ju även inne i chatten. Så hon fångar upp era frågor och så tar vi det efter presentationen. Så under mötet nu så stäng av era mikrofoner och bild då, så kör vi helt enkelt. Så välkomna Urban Nork och Åsa Mårtensson från OCAP. Tack så mycket. Tack så hemskt mycket. Ja, först får vi tacka då Coronova att vi får möjligheten att göra lite reklam för OCAP och visa och informera vad vi kan och vilka möjligheter OCAP kan erbjuda. OCAP, det är nog säkert många som känner till den loggan på våra bilar och våra kläder, men det kanske inte många som vet vad det står för. Men OCAP står för Oil Cleaning AB. Och det började med att utanför Tranås, en samhälle som heter Sommen, så börjar man att sanera oljepannor och dess slangar och kablar som läckte. Och därifrån kommer OCAP, alltså Oil Cleaning AB. OCAP är ett företag som har funnits ganska länge. Vi bildades 1964. Det är alltså drygt 50 år sedan. Och numera så är vi ett rikstäckande företag som finns söderut. Det är alltså Ystad ända upp till Gällivare och Kiruna. Så vi representeras på drygt 50 orter runt om i Sverige. En omsättning på drygt 900 000 och 950 anställda ungefär. Lång erfarenhet, vi är ingen dagslända av dessa tjänster. Som sagt, det har varit i drygt 50 år i den här verksamheten. Jobbat mycket med sanering och avfuktning. Vi lämnar helhetslösningar inom skadeservice och kommer in på det, vilka typer av helhetslösningar vi kan erbjuda. Vår verksamhet, den bedrivs ju dygnet runt, året om. Och i och med att vi finns på så många platser som drygt 50 platser i Sverige, så gör det att vi är nära kunder och beställare och vi värdesätter lokal närvaro. Och det kommer också berätta lite om hur det är med att vi ska vara snabbt på plats med rätta resurser och den biten. Vi strävar hela tiden jobba på mot en ännu bättre kvalitet. Och vi har ett engagemang och en hållbarhet. Och hållbarheten, det är ju det som vi prioriterar extra just nu när det gäller bland annat miljöfrågor och den biten. Vi räddar värden. Ja, och det är alltså ekonomiska värden vi tittar på. Och det gör att vi ska framförallt vara snabbt på plats när det gäller brand- och vattenskador som kan orsaka stor skada på fastigheter och egendom. Och då gäller det att vi är snabbt på plats med rätta resurser för att minimera skadan som har eventuellt inträffat då. Helhetslösningar inom skadeservice, det är sanering, fuktåtgärder, byggnadsmiljö och fastighets- och industri. Och kommer gå in på varje tårtbit och vad det innebär. Och nytillskott är skadeljusbekämpning. Framförallt nu i Stockholm börjar vi och arbeta just med detta. Sanering, ja, det är ganska brett område som ni kan se. Framförallt är det ju vatten- och brandskador. Vi jobbar ju mycket med försäkringsbolagen runt om i Sverige. Vi har avtal med samtliga försäkringsbolag. Men även fastbolag och industrier som köper våra tjänster och anlitar oss. Men även då det här med klotter som kan vara väldigt
populärt kan man inte säga, men alltså, vi har ganska mycket när det är skollov, så är det mycket klotter. Och framförallt nu då när vi har höstlov så kan det dyka upp. Vi har fasadsanering, ventilation, asbest. Det är ju något, det är farligt, något som inte man ska röra i, men rör man det så ska man vara skyddsklädd. Och det har vi. Det sanerar vi. Elektronik, olja, PCB. Och specialsanering, det är framförallt då till exempel blod, kräk och vad det kan vara för någonting, liksanering. Så vi är ganska breda när det gäller sanering. Fuktåtgärder. Ja, här är ganska intressant då. Det är ju det att man kan alltid se kanske var vattnet eller fukten är någonstans via en vattenpöl eller vad det kan vara för någonting. Men det som vi jobbar mycket med är att få reda på varifrån kommer den här skadan. Det är inte säkert att det är just vid den här pölen. Det kan ju vara kanske till exempel ett hyreshus där det är tredje våningen där det läcker men vattnet kommer ut någon annanstans. Och då gör vi det en utredning på varifrån kommer den här skadan, vattenskadan. Läcksökning. Vi kan titta på filmning. Var kan den här skadan uppträda någonstans? Och så gör vi insats därifrån. Vind- och krypgrunder gör vi besiktningar och utreder. Även mögel. Något som är, det kan både vara på fastigheter eller inne i ett rum. Instaka så att det är så att man behöver hjälp med att få bort till exempel mögel. Något som kan förorsaka lukt. Vi går vidare på byggnadsmiljö. Ja, här gör vi då en hel del utredningar åt företag. Där man kan uppleva till exempel att luft och material. Att det är något som inte stämmer överens med verkligheten. Och då anlitar man OCAB för att vi gör en utredning. Man gör tekniska mätningar och lite analyser varifrån den här lukten kommer till exempel. Och vi gör en skadeutredning. Och provtagningar. Fastighet och industri, då går man på lite tyngre saker. Vi har även i våran portfölj och erbjudande, det är spolbildstjänster. Vi jobbar med tyngre fordon. Det är både torrsug och spolbilar och vi även filmar rör. Och hjälper till med industrier som till exempel behöver ha hjälp med rör som inte fungerar ordentligt, så spolar vi rent det vi filmar och ser vad är orsaken till att det fastnar massa saker. Håltagning. Vi hjälper till exempel byggföretag och ser att vi tar hål i en cementgrund och ser om det är torrt så man kan fortsätta bygga. Eller om det fortfarande är fuktigt så att man får avvakta. Så vi tar lite håltagningsprov. Och sen kan vi delge då byggaren om det är torrt eller inte. Jourservice. Ja, som jag sa till innan då var att vår verksamhet bedrivs dygnet runt året om. Och här gäller det att vi är snabbt på plats. Vi har sagt att vi har en utgångsport, eller utgångsort, så är vi inom en timma på utryckning. Och vi kan alltså nå 98% av Sveriges befolkning inom en timma. Det är vi ensamma om kan jag säga. Och våra kunder, framförallt våra rikstäckande kunder, når oss via ett 020-nummer. Och då hamnar man till en larmcentral och sen så larmar man ut det närmaste OCAB-kontoret så att vi kan åka ut. Och jourverksamheten, den är så att man har en första jour och man har
en bakjour utifall det är en större händelse och man behöver ha mer hjälp. Och sen har man en jourhavande arbetsledare som även hjälper till. Och här har vi i jouren ingår då till exempel att vi täcker efter inbrott. Det kan vara dörrar, det kan vara plats. Och så hjälper vi till att göra den här akuta lagningen till att börja med. Tills att glasmästaren har kommit fram. Det kan vara vind och yttre förutsättningar som gör att det inte ska stå öppet. Lämnar jag väl till Åsa. Hallå. Nu sitter jag och pratar för att stänga mikrofonen. Jo, är du en del av OCAB så är du också en del av Olete-koncernen. Och du blir en del av något större. Systerbolag till OCAB är ju bland annat då NOS, som är nordisk högtrycksspolning. MCM Relining som jobbar med att reparera avlopp kan man säga i fastigheter. Och Planea som projekterar och konsultar inom fastighet och skadeservice. Då. Jag vet inte om ni noterade det, men inom varje tjänst så stod det i presentationen vad för typ av jobb som man kan ha inom varje tjänst och vad det är vi söker. Och vi söker då saneringstekniker och arbetsledare inom saneringsteknik. Saneringstekniker utbildar vi framförallt internt hos oss då. Och oftast är det så att du jobbar som saneringstekniker något år och sen kanske har möjlighet att gå upp i en del av arbetsledarteamet. Då. Inom fuktteknik så söker vi fuktekniker. Där kan du komma med utbildning sedan tidigare från en yrkeshögskoleutbildning. Eller så utbildar vi också internt hos oss med goda utvecklingsmöjligheter. Och som fukttekniker så jobbar du mycket som din egna arbetsledare. Men på de större orterna så har vi också arbetsledare inom fuktteknik. Och inom byggmiljö så söker vi framförallt de som är utbildade inom bygg och fastighet. Och där är det framförallt utredare och besiktningsmän som vi rekryterar. Andra jobb hos oss som vi har och till och från söker så är det lageransvariga, administratörer, ekonomi och finans. Vi söker HR-partners och löneadministratörer. Man kan också jobba inom KMA, det vill säga kvalitet, miljö och arbetsmiljö. Och sen har vi också säljare och marknadsansvariga. Så att jag inte hörs, eller? Jo då. Jo, bra. Jättebra. Som medarbetare på OCAB så har du väldigt goda utvecklingsmöjligheter. Vi utbildar våra medarbetare dels internt genom interna utbildningar och webbutbildningar men också via externa utbildningsaktörer. Och vi har väldigt många exempel på medarbetare som har gått hela resan från att börja som fukttekniker eller saneringstekniker hos oss till att jobba både som arbetsledare, produktionschefer, platschefer, avdelningschefer. Och den absolut roligaste resan som någon har gjort inom OCAB-koncernen, det är Ola Spets, våran koncernen och Olete-koncernens vd som började som fukttekniker och har arbetat sig uppåt hela vägen och utvecklats med bolaget. Det är väldigt kul och det är vi stolta över att kunna erbjuda våra medarbetare utvecklingsmöjligheter. Vi värnar om våra medarbetares arbetsmiljö och din hälsa. Där
där man erbjuds friskvårdsbidrag bland annat. Men att vi också ser till att jobba med arbetsmiljö och hållbarhet på strategisk nivå i koncernen. Det är viktigt att man jobbar rätt, har bra skyddsutrustning och hanterar kemikaliekollekt. Vi satsar väldigt hårt på digitalisering för att erbjuda våra kunder väldigt bra och professionell leverans, men också att du som medarbetare ska ha en bra digital arbetsmiljö. Under hösten nu så kommer vi bland annat lansera en personalapp där vi har vårt interna intranät. Alla medarbetare kan ha både hålla sig uppdaterade om vad som händer i bolaget, men också bidra med information och sociala kontakter i personalappen. Men vi har givetvis massor med digitala arbetsverktyg också. Och det bara utvecklar hela tiden. Vi erbjuder en väldigt varierande arbetsmiljö kan vi säga, eller arbetsuppgifter. Ingen dag är en andra lik och det är en väldigt händelsestyrd organisation. Så vi söker ju medarbetare som gillar att det händer mycket, att man ska kunna hugga i där det behövs och bidra med sin engagemang, energi och kompetens på olika områden beroende på vart behovet är någonstans. Man får ta ett stort eget ansvar och det gäller alla medarbetare på OCAB. Och vi uppmuntrar alla sökande oavsett bakgrund och kön. Det spelar ingen roll var du kommer ifrån och vad du har gjort tidigare. Det finns alltid arbetsuppgifter hos oss som passar. Men framförallt så är det engagerade medarbetare som vi söker. Som vill utvecklas med oss. Och vi har flera lediga tjänster på vår hemsida. Så besök oka.se och klicka dig vidare till jobba hos oss. Så kan du läsa mer om OCAB och de tjänster vi har lediga just nu. Det vi kan säga är ju också att vi har givetvis kollektivavtal med alla de försäkringar som gäller för anställningen. Vi arbetar ju Almega tjänsteförbunden tillsammans med Fastighets, Byggnads och Unionen, våra främsta samarbetspartners inom arbetslivet. Då. Och skicka en spontan ansökan om du tycker att det verkar spännande att jobba inom den här branschen med att rädda världen. Är det någonting du vill komplettera med, Urban? Nej, jag kan bara säga det att jag själv har varit på OCAB och jag är inne på det sjunde året. Och det är ju som du säger, Åsa, det är en väldigt, väldigt spännande verksamhet på grund av att man vet inte vad man får jobba med nästkommande arbetsdag, utan det är väldigt, väldigt varierat och att det är ett fritt under eget ansvar. Man jobbar oftast två och två. Man kan också jobba ensam i sig. Och vill man ha en extra utmaning, ja, då kan man jobba på jour och jobba på kvällar och nätter. Det är absolut inte nödvändigt, men det är någonting som man kan vidareutvecklas. Sen är det ju den här kundkontakten. Vi träffar ju väldigt, väldigt mycket olika kunder och beställare. Allt ifrån privatpersoner till företag, kommuner och så vidare, så att det är ju bra också om man är öppen och social, för det är ett serviceyrke och vi, tyvärr kan man väl säga, vi kommer när folk kanske har råkat lite illa ut, när man har fått en brand hemma hos sig, man har fått en stor vattenskada, vilket kan bidra till att man kanske måste flytta från sitt hem för att man måste få det i ordning ställt, alltså att vi sanerar och man river kanske och bygger upp. Så att det gäller att man kan ta personer i olika fas och att man är som sagt social och att man är gärna att man kan hugga i lite extra. Och man ska gilla att hjälpa till, hjälpa andra och vara mån om det. Absolut. Ja.
Bra. Frågor? Det har inte kommit så många frågor än här. Torbjörn, har du någon? Nej, jag har inte kollat i chatten, men som sagt var, ni nämnde yrkeshögskolor för fukttekniker bland annat. Var finns den? Det finns en i Göteborg, om jag förstår det rätt. Det är, med yrkeshögskola så är det ju lite till och från beroende på hur anslag ligger. Men vi har samarbetat med en yrkeshögskola i väst då. Precis. Ja. Och där kan man också säga då att där kommer man ju ut och gör praktik. Så vi har haft en del som gått den här utbildningen, gjort sin praktik på OCAB och sen har det lett till en fast anställning. Precis. Det är lärande i arbete då, eller LIA. Ja. Yes. Jag såg vi fick in en fråga här. Söker ni folk i och kring Jönköping? Ja, finns det ingen ledig tjänst så rekommenderar jag att alltid skicka in en spontan ansökan. För söker vi inte någon just nu så kommer vi säkert göra det inom rätt så snar framtid. För vi utvecklas och utvidgar vår verksamhet löpande. Så det skickar absolut en spontan ansökan och det gäller även Örnsköldsvik. Och Jönköping finns det. Jag kan flika in också där att den här pandemin som alla är babbar av. Men den branschen vi är inne i så har vi inte sett någon alls nedgång utan snarare tvärtom. Många människor är ju hemma och arbetar idag. Och man snickrar och det ena med tredje och vilket kan också leda till att man upptäcker att man har lite fel och brister i husen och fastigheterna. Och det kan göra då att vi får åka ut och hjälpa framförallt privatpersoner som bor i villor eller i egna lägenheter. Även industrierna, de som har ett underhåll, kanske har tullat på detta nu. Och då ser man också det att vi behöver hjälp och då har vi de resurserna att skicka ut. Så att vi är absolut inte beroende på den konjunkturen som många andra branscher har. Utan vi har sett en uppgång istället. Mm. Jag ser att det är någon som frågar om det är krav på körkort. Och det finns tillfällen vi anställer personer utan körkort. Men jag skulle säga att det är ett krav på körkort för att kunna arbeta som fast tillsvidareanställd hos oss. Då har vi oftast en plan att medarbetaren som vi anställer utan körkort ska kunna ta körkort inom den närmaste tiden. Då. Så kan vi säga. Så jobbar du i produktion, alltså som saneringstekniker eller fukttekniker så är körkort en väldigt stark merit så att säga. Det behövs med tanke på att man ska kunna ta sig runt till överallt då. Och sen har ni några tjänster som inte kräver utbildning innan? Ja, det har vi. Saneringstekniker kräver inga förkunskaper på så vis. Så att det kräver ingen formell utbildning innan. Och vem har ni som HR-partner? Ja, jag jobbar som HR-ansvarig för Letekoncernen och vi har 7 stycken HR-resurser, lokala HR-partners ute i landet. Så är det någon specifik person och område man söker så rekommenderar jag att man ringer via växeln. Sofia heter tjejen som jobbar i Umeå. Yes. Så vi får se om kommer det in några mer frågor här.
Det ser väl ganska som det är ganska tomt med dem just nu. Men vad heter det? Vi har ju fått en bra presentation här av dig Urban och Åsa. Så att vi tackar för det. Och som sagt, vi uppmanar ju alla som är intresserade att gå in på hemsidan och kika och läsa. Och givetvis även ta kontakt och skicka spontan ansökan om ni är intresserade. Precis, och mina kontaktuppgifter finns på hemsidan också. Ja. Så att vi kommer att ha några frågor specifikt. Centralvårdansvarig. Ja. Nu kom du gärna här. Är er bransch under certifieringskrav typ ISO? Ja, vi är certifierade. ISO-certifierade. Ja. Och även miljö då. Så 9001 till 14000. Ja. 14, 9014. Ja, precis. Mm. Nej, men kanon. Men då tror jag vi avslutar för idag och tackar OCAB för den här fina presentationen. Och så, ja, jag behöver vidare helt enkelt. Ja. Ja. Tack så mycket. Och så önskar vi alla en trevlig dag. Ha det bra. Tack. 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 Hej. Hej då.